Hej och välkomna till KKO och ett ännu större och varmare välkommen till Karlskrona Hockeyklubbs nyförvärv Jesper Olofsson. Välkommen. Tack så mycket. Jesper, du återfanns i BIK Karlskogas trupp under säsongen. Deras poängbästa forward, 36 poäng på 50 matcher, och nu har du skrivit på för Karlskrona. Kan du inte berätta lite, vad är det som har gjort att du har skrivit på för oss? Jo, Pelle ringde mig ganska tidigt nu och visade stort intresse. Och sen har väl han och min agent hållit kontakten under en tid här nu. Och, ja, så att det känns väldigt bra. Om du bara tittar på klubben som sådan, vad är det som har fått dig att skriva på? Är det just att Karlskrona har gått upp i SHL, eller finns det andra grejer som lockar också? Ja, men det är både och. Samtidigt som sagt att Pelle ringde och har visat stort intresse, och han har haft koll på mig sen jag spelade J20. Så att känna det förtroende från tränaren och att han visar så pass mycket att han vill ha mig hit, så känns det bara positivt. Och vad är det som, tror du Pelle har fastnat för hos dig som hockeyspelare? Ja, jag vet ju att han vill spela mycket med fart, och det är en av mina styrkor, så att ja, jag har pratat lite med honom och vi tror att det kommer passa. Jag kommer passa in bra i hans spelsystem. Och vem är då Jesper Olofsson utanför isen som person? Kan du berätta lite? Ja, jag är ju född och uppvuxen i Övik, 22, snart 23 år, sambo med husdjur, rätt så lugn person. Jag vill inget speciellt utanför isen mer än att umgås med min sambo och ta det lugnt. Berätta lite om hockeyresan du har gjort. Du är, som du säger, är du hockeyfostrad i Modo och har spelat där större delen av din hockeykarriär, kan man säga, i alla fall i början av den. Och sen så har du tagit dig vidare. Ja, precis. Jag spelade i Modo fram tills jag varit senior där. Sen jag spelade en säsong i Danmark och två säsonger i Allsvenskan. Först i Almtuna och så BIK Karlskoga. Och nu är det klart med KHK. Ja, just det. Det är vi ju tacksamma för. Men som hockeyspelare då, du gillar fart, precis som Pelle sa, du kommer passa in i laget perfekt på det sättet. Vad har du mer för kvaliteter, anser du, som hockeyspelare? Vi vet ju att du kan göra mål. Ja, men det är ju, jag vill bidra med ett hårt arbete som är oerhört viktigt. Och sen gör man det, så vet man ju att chanserna kommer. Och som sagt, jag vet att jag kan göra mål, så att ja, jag ska bidra med allt jag kan. Och SHL är en nivå upp. Nästan varje spelare är lite mer individuellt skicklig på den nivån. Du har varit där för med Modo, till och med gjort mål i SHL. Vad tror du att du behöver utveckla som hockeyspelare nu för att komma ännu mer förberedd till hösten? Ja, det är ju som sagt, det är ju en serie högre upp, och jag tror att det är jätteviktigt att man får fortsätta utveckla det man är bra på. Samtidigt så får vi lära oss SHL-spelet till en början här. Men det krävs ju såklart att allting blir noggrannare och man måste tuffa till sig. Det kommer bli en aning mer fysiskt spel, tror du, i SHL? Ja, jag vet inte om jag tycker att det ser så mycket mer fysiskare ut, men det är klart att det är ju lite tyngre spelare och vissa är ju ute och smäller på mycket, så att det är klart att man måste vara med. Och du kommer ju bland annat få möta ditt Modo, om jag säger så, och du har även en lillebror som spelar i Modo. Hur häftigt kommer det bli nu och få åka in på isen till första SHL-matchen i höst? Nej, det kommer att bli otroligt kul. Det är, som sagt, det blir väl speciellt att få möta brorsan där och spela i Övik så där. Men jag ser fram emot den här säsongen väldigt mycket. Har ju snacket börjat gå mellan dig och brorsan än? Ja, lite grann. Det har väl jag har varit på honom lite grann, men det är, ja, jag tror han känner samma sak, att det är väldigt kul att vi får spela mot varandra. Mm, och först ska vi ju dock mellanlanda i en försäsong här ihop
med Miro Salar och övriga tränarstaben. Hur ser planen ut för dig här framåt? När kommer du ansluta och flytta ner? Ja, det är ingenting spikat än. Vi ska titta på boende här nu och sen får vi se när det är möjlighet att flytta in. Och vi kommer väl förmodligen flytta in, skulle jag gissa på, att det blir slutet på april, början på maj där eventuellt. Okej, Jesper, då hoppas jag att vi får återkomma under försäsongen och även säsongen här och kolla läget med dig. Vi säger tack och välkommen och lycka till framåt. Tack så mycket.